Ja, träningsvecka efter förlusten mot Sundsvall, snart hemma premiär. Vad ni filar på? Framförallt jobba med vårt försvarsspel. Efter matchen senast så var vårt, det som vi kände, den satt inte som det skulle, vår modell där. Så att det har vi jobbat lite grann med. Har du fått de svaren du vill ha? Det kan man inte få på träning, utan spelarna har... De har gjort ett bra jobb i träningsveckan, absolut. Men sen om det håller, om liksom det sitter där eller inte, det får vi se på lördag. Ja, det är hemma premiär mot Örebro. Lite mer nerver än första premiären mot Sundsvall? Nej, absolut inte. Någon nerver får en del. Utan, för jag tror kanske att vi var lite spända i förra matchen. Men nu tror jag inte det ska vara något problem med det. Utan det är, vi är igång. Vad säger du om motståndet genom Örebro? Ja, de är ju ett duktigt lag som vann premiären och säkert har gått självförtroende av det. Så att vi kommer att behöva göra en riktigt bra match. Och förhoppningsvis blir det mycket publik. Runt 2000 biljetter är sålda. Hur viktigt kommer stödet vara? Nej, men vi har ju sagt det hela tiden att det kommer att bli bra inramning här. Om det är upp mot 4-5 000 så kommer det att vara en bra inramning här på Tunavallen. Som arenan är så tajt som den är. Så det är ju väldigt inspirerande för spelarna och spelare. Framförallt för några av de spelare som spelade i AFC förra året som har väldigt lite publik. Så blir det en väldigt... boost, om man säger. Så att, det är bra om vi får en bra inramning, och det tror jag kommer bli de allra flesta matcherna.